Ny Storvreta, berätta. Oj, det har gått fort. Jag vet inte riktigt vad jag ska berätta. Viktor ringde till mig i förra veckan och frågade om jag var intresserad av att komma och hjälpa till och förhoppningsvis kvala upp till Allsvenskan. Och eftersom jag har saknat hetluften lite och sådär, så kände jag att det kan faktiskt vara jäkligt roligt att vara med på en sån resa. Kan du berätta lite om din bakgrund? Ja, gud, jag har spelat i elitserien sedan jag var 15 och jag fyllde 38 i år, så det säger väl ganska mycket. Jag började min karriär i Falun, flyttade till Halmstad och spelade där, har gjort lite vändor i landslaget så där och lyckats föda lite barn emellan. Har ett VM-guld, har några SM-guld, ännu fler SM-silver. Sen de här två sista åren har jag väl egentligen harvat runt på lite, spelat med grabbarna en gång i veckan och lite någon division 1-match och sådär, men inget seriösare. Kanske dum fråga, men vad kommer du bidra med? Oj, väldigt mycket vinnarskalle skulle jag säga till att börja med. Jag är nog ganska bestämd i vad jag gör. Väldigt rak spelare som går rakt på mål. Jag är inte rädd för att göra illa mig. Sen är jag ju en målskytt, men det jag känner mest med Storvreta och vad jag har förstått så är det ett spelande lag som har väldigt mycket bra passningsspelare och sådär. Jag är ju ingen individualist på det sättet att jag vill dribbla mig fram, utan jag vill gärna lira. Så det är nog det som har fått mig hit, tror jag. Vad ser du för förutsättningar för att gå upp? Jag vet inte så jättemycket annat än det jag har hört från Viktor och de övriga i styrelsen. Så då, att det är ett väldigt bra lag, ett hungrigt lag, ett stabilt lag. Och vad jag har förstått så är ju tjejerna också med på det här. Och det tycker jag tyder på att man har en vinnarskalle, att man inte känner en konkurrens, utan att man faktiskt känner att jag kommer att bidra med någonting. Vad ska man förvänta sig om man kommer ner och ser dig spela? Full fart. Även om jag är snart 38 så har jag väldigt mycket spring i benen. Vi diskuterar lite min roll och sådär, om jag vill avvakta, men jag vill ju liksom köra fullt ös. Står väldigt sällan stilla, varken hemåt eller uppåt. Som sagt, rakaste vägen mot mål. Jag är ingen som håller på att krångla till det, utan står någon i vägen så då springer jag hellre in i den och tar med mig bollen.